var vänlig och blivit med fast 5 kilometer gång och nu är det gången en fri för all hundbagage. Ner till första gränsen på Kulta är slokat av 10 av parken. Här är snart till vänsterstidning av bagage. Så var det inte så att det gäller dina personliga ägdelar. Nu finns det att det ska gå till en förvind och på pärnområdet. Vi tackar så mycket för oss för idag och för att det var en fin tur med oss. Idag i samarbete med Finnair och KLM och vi önskar välkommen tillbaka till Widerøe vid en senare anledning. Sätt på dig hundbagage, market delivery at aircraft utenfördelen i Bodø och du huskar att ta den med dig för att du går in i terminalen. Så önskar vi alla en riktigt fin eftermiddag. Ladies and gentlemen, welcome to Wagon Airport Flesland. Please remain seated, keep the aisle and exit clear of all hand luggage and the fasten seat belt sign has been switched off and the aircraft has come to a complete stop. We thank you for flying Widerøe today, hope you had a pleasant flight with us and we hope to see you back again soon. Thank you and goodbye. If you left your hand luggage outside or in Bodø, please remember to pick it up before entering the terminal building. And we have a few passengers.